bevakade i höga slottet. Och den där tiden, nu hinner inte Viktor Andersson. Står och sover lite grann, var kanske lite nöjd med prestationen i första läget. Står och sover lite grann. Och det räcker ju. Skjuter ju mellan benen där på... Baka till Sjögren. Robin Isbäck. Isbäck skjuter, Samuelsson täcker. Sjögren i mål! Den tar på Samuelsson efter att Isbäck inte fått igenom skottet. Men det ramlar ju till. Bäste poängklockare och bäste målgörare här i slutspelet. Albin Sjögren som kvitter. Annars är det ju ett skottdäck där Johan Samuelsson får den i bröstkorgen. Dimper ju. Ja, första stolpen där, ja, precis. Målvaktens hörn. Ja, oturligt för Falun. Desto mer lyckosamt. Och den dyker ju upp, om man nu säger rätt spelare för Storvätta, fel spelare för Falun. Tobias Gustafsson på Sundstedt i rörelse kommer långt. Lilja klarar, och då är det väl en viktig räddning, även om det är rutiningripande här för Lilja, att han räddar en så pass enkel som han gjorde. Åström, det kan komma mer här från Eriksson. Storvätta har vänt 0-1 till 2-1. Filip Eriksson senaste målskytt. Åström vinner duellen, spelar en centralt in i banan till Filip Eriksson som den här gången har siktat in sig, kommer ohotat till Karlentun som försöker sig spela sarguppspel där som Åström läser, spelar in en centralt. Ja, det är ju klockren brytning där, Karlentun får ta den på sig helt enkelt in i minuskolumnen på hans del. Filip Eriksson, fin skott. Ja, får vi återigen se en prov på Hampus Arén, det är helt öppet här borta för Samuelsson. Enström tittar på den kraftfulla löpningen från Rasmus Enström till Alexander Galante Karlström, och då är det kvitterat. Vilken individuell prestation här från Rasmus Enström när Galante Karlström gör sitt andra mål i matchen. Ja, Enström ser hela försvaret centralt, vilket gör att han kan lirka in bollen eller vika ut den till Galante, radarkompisen. Ut på vänsterkanten som kan bara rulla in en retfullt enkelt i öppet mål. Ja, titta på det här målet. Vi snackade om signaler tidigare. Rasmus Enström som själv har bekräftat att han har varit drabbad av covid-19 här tidigare. Han visar här att vi... Och så själv. Och så Vinroth med mycket utrymme. Titta på någonting, skjuter då själv. Samuelsson täcker. Här kommer Alexander Galante Karlström. Hitta Samuelsson, 3-2 Falun! Återigen en fantastisk spelvändning. Vi är på väg åt att åka åt andra hållet med Storvätta. Falun bryter. Johan Samuelsson bryter bollen till Johan Samuelsson. Och väldigt, en repris nästan på 2-2-målet som Enström, när Enström vek av den till Galante Karlström. Den här gången Karlström, Galante Karlström till Johan Samuelsson. Tjusigt mål. Han får kontroll på den där studsandes bollen till sist, Alexander Galante Karlström. Den studsar och hade sig. Så nästan ut som att han var på väg att tappa kontrollen över den. Man får överpassning till Johan Samuelsson. Det är långt kvar att spela Arén. Wettergren. Aldrib. Och då finns Wettergren precis i den här positionen som vi pratade om tidigare, Micke. Han tar löpningen fram mot Kinsten. Och sätter då via en styrning i 4-2 för Falun. Och en väldigt fin passning utav Omar Aldrib. Millimeter på precision på den. Återigen en spelvändning. Man snappar upp bollen djupt på egen plan halva. Och sen är det gör här, det är ju naturligtvis att han springer centralt. Nej, med från egen plan halva också ju. Sätter vinner bollen, exakt. Tar bollen i, upp i banan. Och sen så fullföljer maxlöpning. Omar Aldrib där, den tar lite grann på Samuelssons klack och dimper ner perfekt. Samuelsson till Enström. Enström ska ta sig in framför och sätta 5-2 Falun! Rasmus Enström, och se på hans glädje här när han skickar Falun i förra sättet med 3 bollar nu mer. Johan Samuelsson som startar hela det anfallet, slår egentligen den första passningen, sen blir lite bollstrul på mittplan. Johan Samuelsson återigen reder ut det, så kommer ut med bollen på mittplan. Väldigt mycket kvar att göra när Rasmus Enström får bollen här på kanten. Men fräckt, företagsamt, rätt in i skiten om jag nu får uttrycka mig så. Trampar in i slottet och skjuter vid första stolpen. Svårt för Viktor Klinsten, ja, där. Kliver rakt förbi Andersson. Det finns uppbackning där i form av kapten Samuelsson. Men det hjälper inte, för Enström har bestämt sig för att lägga in 5-2 Falun. För allt mer guldsmak i målet i den här finalen.
Lite slarvig passning sen. Här kommer Eriksson igen. Ska han hitta passningar? Ja, det blir det sådant till Mattias Samuelsson för en viktig reducering. Återstår drygt 5 minuter av den här tredje perioden. Mattias Samuelsson. Ja, och kapten Samuelsson visar vägen i sin sista match här. Kan det här vara... Det blir det felpass från Enström på mittplan som föranleder att Filip Eriksson får bollen här borta. Och istället för att skjuta, som han har gjort flera gånger, det var ju 2 i täck där, Samuelsson och Johansson, så spelar han över den till bortestolpen där. Som har fått den och tar den mot hörnet. Stenberg avväpnar Karlentun, sätter den mot Arén, så sätter den i mål! Väl, eller inte? Nej, domarna, han har en vilja. Domarna vickar av. Och då är det klart. SM-guldet 2021 går till IBF Falun. Mot alla odds så är det svarttröjorna som är starkast i den här finalen i Gavlehovshallen. Vinner med 5-3.